Så är det tisdagsmorgon. Klockan är cirka 7:15. Nu ska jag ut och ha mullökt med Thomas Halsgård på Namnestad med Anders och Stian. Det blir knall. God dag, god dag. Sjefen selv også. Nei, målet er jo å ha med i noen mat å kjøpe, da kommer vi til.